Mm-hmm. Här står vi och kollar på svamp. Ja, eller hur, många svampar dessutom. Ja. Om man tittar här så ser man att det finns ett stort stråk med fruktkroppar här. Ja, just det. Som går så. Ska ta. Kolla, ja. Det är svamp. Olika svampar. Och de här svamparna, de ser ut att kunna ha ihop det med till exempel det här trädet. Och vad är det där för träd? För träd? Träd? Det är trädet. Det där trädet är en skogslind. Skogslind? Skogslind. Okej, okay, det är alltså inte den som finns i parker? Nej, för det brukar vara en parklind, eller glanslind, bohuslind, samma sak som planteras. Men det här är en skogslind och det är då ett skogsträd som förekommer lite så här någorlunda allmänt upp till Mellansverige. Mm-hmm. Inte så himla långt. Men du, om vi struntar i tandpetarmaterialet istället och fokuserar lite grann på svampen här. Mm. Vad har vi hittat? Flugsvamp har vi hittat. Och vi har hittat inte bara en utan till och med två sorters flugsvampar som växer väldigt nära på varandra. Okej, okay. Ja, jag ser ju bara en här. Mm. Ja, man skulle kunna. Vad är det här för något? Här har vi en av de flugsvampar som växer här i jättestor mängd och som blommar just nu. Och det här blommar? Är, ja, det här är ju liksom frukten på mycelen. Är det ett äpple, Patrik? Ja, det är nästan som ett äpple. Det är den gamla parallellen med mycelet där själva organismen och svamparna, fruktkropparna är då liksom frukterna, äpplen på trädet. Och just det här, det är en väldigt snygg svamp. Titta här. Brun. Man ser att den skiftar ganska mycket mellan fruktkroppar. Den har lite gråaktigt lager där, velumrester. Har ett hinna här som fortfarande inte har släppt. Det här är det som blir ringen. Ja, just det, det är som folk brukar ta fel på ibland när de säger att nej, men den har minsann inga skivor. Nej, det här är en sopp. Exakt. Ja. Men de sitter här under faktiskt. Och sen en lite röd ton i hela fruktkroppen. Man ser ganska tydligt här att den är rödanlupen. Att den till och med kanske rodnar. Se där! Ja. Och den här flugsvampen som rodnar är då en rodnande flugsvamp. Just det. Och det här är då lövskogsversion av den. Och här, där den är insektsangripen. De här har nästan alltid angrepp, larver, gnag på det här viset. Så ser man att den har rodnat där svampens kött är skadat. Om man ser det vid skar så ser man att det börjar bli en lätt rodnad här också. När den oxiderar. Just det. Och det här är en faktiskt matsvamp, mm-hmm. om man vet vad man håller på med. För flugsvampar har ju många farliga förväxlingsmöjligheter. Men det här är då en av de ätliga flugsvamparna, rodnande flugsvamp. Just det. Här är en liten yngre variant, va? Ja, här är lite yngre versioner. Just det. Snygga. Men sen hade vi ju lite fler svampar som växte, ja. Här. Som jag trodde var likadant. Mm, men de var ju inte riktigt där. Här har vi en som sniglarna har varit på ganska duktigt faktiskt. Just det. Det är till och med så att den här svampen är lite byggsats. Kallar vi en till här borta, vänta, ja. Ska vi se. Det har vi. Kan vi lägga ner dem så man får titta lite på dem. Så att man får titta lite på dem. Precis. Och då ser man ju en sak på en gång. Ja, för det första att den är svamp och att den är brun. Men också att det finns något som skiljer sig här. Om man tittar på den här flugsvampen här och den flugsvampen där. Så ser man att här finns en väldigt tydlig valk. Just det. Och det där är ju den delen på flugsvampen som kallas för strumpa eller volvar, va? Japp. Mm. Det är nedre delen där. Fotens bas. Precis. Och den här tydliga valken, den hittar man på några arter. Man hittar den till exempel på gulvit flugsvamp. Men framförallt på den här arten som har fläckar som ska vara panterfläckiga. Just det. Här är då panterfläckig flugsvamp. Om man litar panterina, panterflugsvamp. Man brukar väl säga att de här velumresterna eller de här fläckarna vanligtvis ska likna lite grann som pärlsocker. Mm. Och det där pärlsocker skulle jag ju aldrig stoppa i mig. Nej. Och här har vi en... Där vi faktiskt inte har något pärlsocker alls nästan. Nej, just det. Men där sitter lite grann. Men så här olika kan det alltså vara. Och kollar man då sida vid sida på den där som vi hade här. Så kan vi ta och hitta den där andra som du skar på. Så ser man ju faktiskt ganska tydligt här om man... Ska vi se. Ja, precis så. Tack. Här har vi då alltså ingen kant.
mellan ja, man skulle nästan kunna kalla det här för en liten kant, så det här var ju ett dåligt exemplar. Det var ju jättedåligt av oss. Ja, ja precis. Vi nu har vi varit mer pedagogiska. Ja. Så, detta där. Och sen så ser man här då, så är de jättetydliga. Då har vi alltså rånande flugsvamp till höger och panterflugsvamp till vänster. Till höger har vi matsvamp, till vänster har vi giftsvamp. Exakt. Och det gäller ju verkligen att man vet vad man håller på med. Man ska verkligen inte använda någon flugsvamp som mat om man inte själv är helt säker. Och det är ju liksom det som alltid gäller. Ja. Är du inte själv helt säker, ät inte. Plocka gärna. Titta på den. Kläm på den. Bryt i den. Känn hur den luktar. Hur den uppför sig. Hur den smakar. Så. Nibbla en spitt. Spotta ut allting sen efteråt igen. Ja. Och bli bekant med svampen. Men ät ingenting för att du är riktigt säker. Det är det enkla självklara rådet.